Er uppmärksamhet, tack. Kan det antarktiska forskarlaget vänligen infinna sig i konferensrummet omedelbart? Kom, Nicke. Plikten kallar. Här är vi, killar. Antarktis. Vårt uppdrag är att observera och dokumentera beteendet hos områdets infödda, icke-flygkunniga sjöfåglar. Vi är här för att ta kort på pingviner. Ser ni den här lilla familjen ringpingviner? Arten får sitt namn från den unika teckningen på dess huvud. Vi såg dem inte när vi var här sist, och jag är orolig. Jag vill att ni hittar dem. I era utrustningsväskor hittar ni en vattentät videokamera. Och så radiomickar för kortdistanskommunikation. Okej. Och ett foto av en ringpingvin för att hjälpa er att identifiera dem. Några frågor? Ja, du till vänster. Valdes vi för det här uppdraget på grund av vårt lysande arbete i yttre rymden och under havsytan? Ja, inte precis. Mitt vanliga team är på uppdrag i Saharaöknen. Men ni lyckostar kommer få träffa pingviner. Yes! Pingviner! Nicke kunde knappt vänta på att få träffa en riktig pingvin. Åh, vad roligt! Okej! Jag fortsätter till där kejsarpingvinerna håller till. Och vi ses här 9 på morgonen, stämmer det? Stämmer! Kom ihåg, om ni går vilse, använd basens radiofyr för att hitta tillbaka. Oroa dig inte! Om vi går vilse kan vi alltid hitta en iglo att söka skydd i! Nej, det kan inte. Iglo hittar man i Arktis, inte Antarktis. Oh, det stämmer. Lycka till med att ta bilder på pingvinfamiljen. Tack! Vi letar efter pingvinerna på den här sidan av basen. Okej, men gå inte för långt, Nicke. Om du ser pingviner, ropa på mig i radiomicken. Så här. Åh, det kommer bli en härlig dag. Hej! Jag hittade en pingvin. Eller, den hittade mig. Men det är inte en ringpingvin. Jag tror att det är en adeliepingvin. Det lät nära. Som någonting på andra sidan av den där snön. Nicke hade hittat en medlem av ringpingvinsfamiljen. Nicke blev så exalterad att han glömde ropa på mannen med den gula hatten. Han glömde också bort att se sig för. Kameran var vattentät. Nicke hoppades bara att den skulle stanna kvar där den var.